Härliga söndag. Har ni det bra? Ja! Ja, vad roligt att höra. Fantastiskt. Jag heter Egil Gry och jag är en av rektorerna här på Hulebäcks gymnasiet. Vi är fantastiskt glada över att få vara en del i det här stora arrangemanget. Det är första gången som vi har en sån här slagverkshelg här på Hulebäck. Och igår hade vi fantastiska föreläsningar, seminarier och workshops med inbjudna gäster internationellt. Och idag så har vi den här fantastiska tillställningen här tillsammans där vi ska ha lite tävlingar och annat skoj. Hulebäcksgymnasiet har sedan starten ett slagverksprogram, en inriktning där vi specialiserar oss på slagverkets alla delar. Och det är vi jättestolta över. Och vi är så gott som ensamma om i Sverige att ha den här specialiteten. Så att det är självklart för oss att vara en stor arrangör för de här spelen som sker den här helgen. Vi hälsar också varmt välkomna till våra internationella deltagare. Vi har från olika håll här runt om i Skandinavien och det är vi också väldigt glada för att ni har hittat hit till Hulebäcksgymnasiet och Sverige och lilla Mölnlycke. Med det så ska jag än en gång hälsa er varmt välkomna till Hulebäck och till den här slagverksdelen. Och jag ska lämna över ordet nu till festivalgeneralen Per Björkqvist. Ge honom en varm applåd. Tack så hjärtligt för detta, Egil. Det är ju en stor glädje det här att kunna arrangera det här eventet på hemmaplan. Vi startade för 5 år sedan och då säger jag vi. Det var från början ett event då Got Motion, en av ensemblerna här, behövde ha ett speltillfälle för att vässa formen inför finalerna då man möter andra band ute i Europa. Då kallade vi det för Frölunda Tattoo för 5 år sedan. Sen slog vi ihop detta då med Indoor Percussion Europe för 2 år sedan då vi hade vår första deltävling i Lisebergshallen. Förra året så var Anders Åstrand och besökte oss i Lisebergshallen och tittade på det här eventet och han tyckte att men, det finns fortfarande någon bra verksamhet och den här verksamheten tyckte han det ska vi faktiskt försöka ta vara på. Det är att det är många som spelar och många som gör det kvalitativt. Så då sa han, varför inte låna mitt namn? Days of Percussion som jag har drivit upp i Stockholm ett antal år. Och då tog vi det som ett paraply för hela den här verksamheten Days of Percussion. Så vi har haft nu 2 dagar här med slagverksutbildning och tävlingar idag då. Och det är ju idag som vi också kommer göra ett försök att sy ihop den här säcken. För här på Hulebäck så kommer vi att starta någonting som heter Slagverkscentrum Väst. Och det här Slagverkscentrum Väst, det är då en organisation där vi samarbetar kulturskolan i regionen, vi samarbetar med högskolan, Hulebäcksgymnasiet som ett centra och sen har vi IPE, vi har, vad brukar du säga Anders, var ska man anmäla sig? POS. POS. Percussion World Society. Kan vi säga det? Att alla ska använda sig till POS? Yes. Ja, det är bra det. Så fick vi sagt det också nu. POS är alltså internationellt Percussion Arts Society. Som, det är jättebra om man går med där och stöttar den här verksamheten. Det är så här, detta, det vi håller på med är ett verktyg för att utvecklas som slagverkare. Och det är det bästa verktyget man kan ha. Så att har man de här grundkunskaperna så kan man utveckla det sen på alla instrumentkategorier som finns inom slagverksbiten. Ni kommer att få se ett försök här med något som heter världens största slagverksensemble. Tyvärr fick vi inte tillstånd att ta in mer än 9900 här så därför så kommer vi inte slå rekordet för det är över 10 000. Men vi kommer att göra ett svenskt rekordförsök idag på ett antal 100 slagverkare. Ni får gärna räkna dem när det är dags. Då så, IPE ska jag bara kort säga. IPE har alltså sin
Alltså tanken med detta är att man ska tävla mot varandra för att utvecklas. Så det är så här att vi kan öva en massa på våra stycken och så tycker man att det räcker för att man orkar inte riktigt driva det vidare. Men genom att tävla på det så lyfter man det flera nivåer. Och jag vet efter flera år inom den här verksamheten att man lyfter sig lite grann och kommer högre och högre upp för varje år som går. Jag som har lett Got Motion under många år. Nu är det så här att tävlandet är jättebra för det är kul att mötas och vara på samma plats. Så det är alltså IPS idé.